Effektkadenstest kan genomföras i samband med test inne i laboratoriet, men är även enkla att utföra på egen hand utomhus på sin vanliga tävlingscykel. Vid alla typer av test är det oerhört viktigt att effektmätaren som man använder är väl kalibrerad, vilket genomförs på olika sätt på olika effektmätare. Testet ger mycket värdefull information, exempelvis cyklistens maximala effektutveckling, vilken kadens som den utvecklas vid, maximal kraftutveckling som kan sägas vara den maximala styrkan i tramprörelsen och även en indikation på muskelfibersammansättning. Normalt sett genomförs testet sittande. Men man kan även prova att köra stående för att se om det blir någon betydande skillnad i resultaten. På webbplatsen finns ett Excel-ark som den som vill prova att genomföra och analysera testet på egen hand kan ladda ner och använda.